recensioner av Spegeln i rummet utanför. För mig personligen blir det känslan som när jag läser en roman av Jane Austen. Miljöbeskrivningarna blir mindre viktiga än det som händer inombords i romanens karaktärer. Stina har gjort det lika mästerligt som Jane Austen gjorde. Kultursidan.nu. Boken tar upp kvinnors utsatthet och objektifieringen av kvinnor. Hashtag MeToo berörs på många sätt. Den tar upp kvinnorörelsen och kampen för att kvinnor ska behandlas med respekt och inte är mäns ägodelar som de gör som de vill med. Även kärlek och vänskap är viktiga beståndsdelar. Books by Marie.